Hur ska Skellefteå se ut 2030? Det avgör vi tillsammans. Just därför har vi uppdaterat strategin som tar ut riktningen mot 2030 med nya målbilder och ny riktning. Samarbete, medskapande och förändringsförmåga är styrkor som vi ska bygga vidare på. När vi agerar tillsammans når vi också riktigt långt. Det har vi bevisat tidigare. Samtalen för hur vi ska gå framåt ska också fortsätta. Självklart ska vi ge idéerna plats. Det är mycket som händer i Skellefteå under en kort period. Under den resan kommer alla att påverkas. Och alla kommer att behövas. Strategin handlar om utvecklingen i hela Skellefteå kommun. Det är en bra utgångspunkt för alla som vill vara med och bidra i utvecklingen. Sättet som arbetet har genomförts på har varit en framgångsfaktor. Det har varit öppet för alla att finnas med och bidra på olika sätt.